Kom ska ni få se hur min katt Nugget brukar välkomna mig hem. Här har jag kommit hem lite sent och har varit borta hela dagen och var med på kvällsaktivitet på Kom-in-stafetten med jobbet. Och så fort jag kommer hem och lägger mig i soffan så vill Nugget vara med och gosa och välkomna mig hem och visa att han har massor med längtan och kärlek till mig. Ja, så här får man ligga i soffan och ta emot helt enkelt. Det är gos på högsta nivån. Han är så kärleksfull och ska alltid vara nära och visa att han verkligen uppskattar att man har kommit hem. Nugget är van vid att jag jobbar hemifrån ganska mycket, så det är väldigt ovanligt för honom när jag har varit borta en hel dag så här som det blev idag. Men ni ser ju, han är så kärlig och gosig. Bästa katten någonsin.